Första avsnittet, en vildsint deckarhistoria där Spanker, för mer han liknar, tar itu med ett svårlöst fall. Comic strip start måndag i TV2. Emily upptäcker att något mycket obehagligt håller på att ske i huset på Carroll Street. Don't turn on a light. I'm in the kitchen. Let's go. Come on. Bring it. 44, 45. Look in your heart. Huset på Carroll Street. Lördag. TV2.